Nu filmar jag. Okej, okay, då vill jag vill börja det här med att säga att här får du en löneökning. Här får du Turkiet, Arcanus, Ultra All Inclusive kort, rum 2190. Nu har jag och Lukas gjort lite fina gester. Ska du, här får du, du kan ta min mössa. Han har mössa. Ja, men den där är större. Ja, fattar du vilken arbetsplats du har? Ja. 10 spänn, ett gammalt hotellkort och mössa fick du bara så här på morgonen. God morgon, god morgon. God morgon. God morgon. Vi får inte skrika för rätt nu, för vi ska ju överraska Edvin. Han sover. Ja, han sover. Han sover. Frågan är om man säger Edvin eller Edvin. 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 Edvin! Säger man Edvin eller Edvin? Vi är här väldigt tidigt idag för vi ska väcka honom. Vi skulle ses 09.30. Nu är klockan 09.16. Vi tar han liksom en annan morgonfrilla och liksom helt oförberedd. Känd från Ursäkta. Känd från... Han har sålt ut Globen! Han är programledare! Han är med i program med Björn Gustafsson! Ja, i alla fall Robert Gustafsson! Garanterat en av Sveriges roligaste människor, det är det. Och vi ska leva en dag tillsammans med Edvin idag. Är du tom i magen eller? Så nu ska vi passa och bjuda oss på frukost. Eller? Befinner mig på Södermalm! Fan, vi kan inte äta riktigt intro. Du blir skitbra ju. Ja, du är fett. Skit i musik. Hur gott är det? Nu ringer han. Ska vi svara? Mm. Ska jag klicka eller? Yeah. Bara för att visa. Jag klickar, jag gör fan det. För han klickade mig ju. Så ja. Och så nu ringer jag på honom. Så att det är vi som bestämmer. Hej, jag tänkte jag körde sån mentalitet. Du klickar mig först och nu klickade jag dig och så ringde jag upp dig. För nu... Yeah, det är bra. Vi står utanför dig nu. Gud vad härligt, jag ska sätta på mig t-shirt. Gör inte det. Nej. Varför är det så här? Varenda jävla lägenhet i Stockholm har den en så här så liten. En hiss från en jävla skräckfilm. Nej, jag går. Okej, jag går. Nej, Lukas. Det är en gammal hiss. Ja, men stod du vid den? Jag tända ljus. Oh, men den är så häftig. Jag börjar gråta. Nej. Ska vi reda ut det här innan vi drar vidare? Säger man Edvin eller Edvin? Edvin. Vad säger ni om er Edvin? Edvin. Mm. Det är nu är jag lite borta. Nu är du precis som Lukas. Ja. På flygplatsen igår så satt han och spelade i 2 timmar. Spelade schack och sen så fick han final call. Tog han till Mexiko och bara sprang. Säger ingenting. Vidrig. Jag skiter i dem. Det är vidrigt. Ja, men jag är en vidrig person. Ja. Garderob. Walk-in closet. Här rättar vi inte. Gör vi inte det? Nej. Är det städat? Inte ens för oss. Jo, men det ser för jävligt ut. Nej, men det var inte så farligt. Jo, men det var det faktiskt. Nej, men det här brukar ju stå... Jag behöver verkligen vara tryckt in. Det är ju verkligen hemskt. Mycket glädje. Men det slår inte det här rummet, kan jag säga. Usch, det verkligen visar... Alltså, blottar jag mer. Oj. Dice. Sa ni lyxar av för den? Titta inte i blasen där. Man ser det. Kolla där. Här är ju mingel. Ni kan ju tänka er. Här. Event. Här är folk fulla, ja. Ja, verkligen. Ja. Fan, har lagt en tröja på det. Förlåt. Mingel. Är det mycket förfest där mot dig? Nej. Efterfest är det? Nej. Mer middagar och så. Ja. Men jag är så orolig nu. För jag har bara hyrt i andra hand fram tills nu. Och då är jag så jävla mycket efterfester. Och folk får gone crazy. Ja. This is where the magic happens. Mm. Yeah. Men jag har faktiskt aldrig haft sex i den här lägenheten. Men jag har inte legat på 2 år. Fan, nej. Han ljuger. Nej, jag ljuger inte. Kan du skaka? Jag skakar hand. På grund av vad då? Jag vet inte. Självkänsla. Jag har inte legat med Frida på 2 år heller typ. Mm. Så jag tänker att, ja men du vet. Vi har varit tillsammans i 11 år. Uh-huh. Det är upp och ner så. Är det lite bögstereotypiskt att ha många färger? Ja. Det är det? Ja. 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 Och det gillar du? Ja. Ja, men det ska ju vara plottrigt och hej och hå. Ska vi käka frukost? Ja. En fråga. Ja. Får jag öppna din kyl? Ja. Ting där inne, jag säger det. Vänta, innan du öppnar. Ni gissar. Nej, men jag är ganska säker på att det kommer vara vitt vin eller bubbel. Ja. Det kommer vara... Vill du dricka bubbel? Och det kommer vara smör och någon sån här smör på tub, du vet, mos. Jag tänker klassisk sponsdryck, Vitamin Well, Celsius Knock och Clean. Alltså någon sån produkt kommer finnas där inne. Är ni med? Mm. Åh, herregud, det var ett dryck. Det är ju helt rätt. Åh, vitt vin! Vitt vin, smör. Har du smör just... i mängden? Vad är det här, ja? Alltså, det känns lite som hotell. Hotell, ja. Kolla. Nej! Jo, va? Jo, men kolla, sover. Det är mardröm! Vad säger du? Folk är så jävla av en hotellkänsla. Så här, vi ska ju leva en dag som dig. Ja. Och så har ju du fixat frukost. Är det här någon frukost som du brukar fixa? Ja. Är det så? Ja. Ägg, kokar det? Nej. Nej? Jag kan inte äta ägg efter covid. Det är någonting. Ja, det är väl smaken. Det smakar AIDS. Liksom, alltså så... Smakar det? Ja, ägg. Ja, ägg. Ägg då? Ja. Ibland står man och brer, men det är så en jävla jobbig grej. Det blir jobbigt, ja. Stå och brer och...
Då kör du Foodora istället. Ja. Men du, jag har en fråga då. Nu blir det lite som Lyxfällan här. Ja. Men hur mycket lägger du på mat i månaden? För du det känns som fördomarna för mig blir, du lagar ingen mat va? Nej. Du lagar ingen mat alls. Mm. Hur mycket lägger du på mat? Jag vet inte. Jag är säker på att det är 25-30 eller vad. Jo, jag tror det. Jo. Ja, det 25-30? Det är... Men jag vill att testa, för jag har jättemånga inkassokrav och grejer som ligger ute i hallen. Har du kommit så långt så att de har knackat på dörren och liksom nej. Ska ta en tv? Nej. Nej, men jag har ju fått från Kronofogden. Du har fått? Ja, en gång. Men, det, men man får ju varningar innan. Ja, det har ju ni också. Ja, jag är lite chockad. Edvin Törnblom, är det en slarv? En slarv? Ja, det ser man väl. Nästa lördag ska jag vara med i en mellanakt i Melodifestivalen. Så kul. Oj. Så jag måste hitta någonting att ha på mig till det. Okay. Så jag tänker här nästa ska vi gå till en snubbe som heter Peter Englund som är gammal drag queen som är kostymör också. Så då kan vi kolla om det finns något till er också. Ja. Kanske. Ni känns inte så extravagant. Vet du vad, eller ni är jättefina. Ska vi inte göra så att du får styla oss då? Jo. Där. Ja. Jättebra. Det är skitbra. Jättebra. Kommer man får vi låna de här kläderna under dagen eller kommer vi behöva ni får dem ta hem dem. Nej men är det sponsor? Nej. Exakt. Sen ska vi källa förbi lite möte snabbt. Med vem? Med jättestort gäng. Nej. Jag har blivit inkallad. I våra outfits då eller? Mm. Är det sant? Mm. Vad är det här för möte? Jag vet inte allt. Blivit inkallad? Mm. Jag tror att det är... Vi kanske får försvara dig då. Mm. Och det är bara, det är om podden. De har kallat in mig på ett möte, jag tror det är för att jag har sagt för mycket skit. Nej, jag tror det. Det är lite krisigt. Mm. Är du allvarlig? Ja, det är bra. Ja. Då skulle vi ju kunna vara dina som, alltså vi kan backa dig liksom. Jurister. Jättegärna. Ja, men alltså det är bara så mycket. Vi är så glada att vi får komma hit. Ja, vad härligt att ni är här. Vi ska se de här homosexuella. Yes, eller hur? Du får bestämma. Ja. Eller tillsammans med Peter då. Ja. Och sen så, vi har inget att säga till om. Ja. Kör på oss det ni vill. Ska ni vara utomhus idag? Eller? Ja. Det blir inte jättemycket. Eller lite. Det blir bara mellan taxin och dit vi ska. Det kommer bli jätte så. Så kort. Så vi kan ha någonting som inte är vinterbonat. Liksom. Ja. Jonas gick in nu. De är färdiga med vad han ska ha på sig. Jag tror att de tänker liksom. De tänker ju såklart. Ja, men det här är Jonas. Det här passar på honom. Fast en gay Jonas då? Precis, vet du vad jag tror? Jag tror att det kommer vara typ bara överkropp, hängslen, en hatt och ett par balla byxor. Oj, oj, oj! Jag hade lite rätt. Jag trodde de skulle gå på det här bara överkroppskänslan. Jag trodde du bara skulle ha hängslen och ett par coola byxor, sa jag. Men du fick en... Det här är ju inte... Alltså, byxorna är ju det tajtaste. Vilken jävla jacka. Men hur snyggt! Ja. Blev det inte jättefint? Men du, den jackan var riktigt cool. Det här hängslet han har under jackan, är det är liksom... För att det är sexy ju. Som man ska ha någonting att hålla i. Ja, exakt. Ja. Det här är därför man har. Ja, alltså, som att ramla liksom. Ja, men jag tycker det här är bra. Jag tycker det är snyggt. Men ska du inte ha lite sån här på ringfingret? Det är absolut du som bestämmer. Nu, det här blir ju väldigt campigt. Mm. Camp? Ja. Det är inte det andra va? Exakt, det andra är bara. Ja, det här är väldigt böda camping liksom. Det här skulle jag... Det här är böda, ja. Alltså jag tänker så här. Jag slår upp en grill. På med lite korvar, en långhylsa, då är det där liksom. Men du skulle ju lätt kunna vara alltså, antingen en jättestor artist eller typ den snygga bakgrundsdansaren. Som går in. 27 miljoner streams. Ja. Vad är det? Våran låt. Ja, har 27 miljoner streams? Ja. Jävlar. Syns inte på min outfit. Jo, men ni skämtar inte, ni har en låt. Det kommer aldrig kännas bättre än det känns just nu. Nej. Har du turnerat med den här? Yes. Otroligt. Jag gissade ju på bara överkropp och det, nu fick du jackan över. Men jag gissade på hängslen och tajta byxor. Ja, eller balla byxor. Ja, så det var inte långt ifrån. Jag tror, Lukas tror jag de kommer köra på kanske lite mer feminin kanske. Jag tror inte de kommer gå efter så här. Men Lukas är roligt för han är den här karaktären. Jag tror bara de plockar ut det de tycker är fett. Tycker det är ballt, ja. Så jag tror att det kommer bli riktig men queen. Det kommer bli, skulle kunna bli en sån här, du vet. Päls, men jag tror lite mer queer kanske för att vi ska diffa. Ja, men tänk den stilen, den gröna Klara Hammar. Inte just den. Men jag tror att det är för att vi ska ha olika allihopa liksom. Oj, jävlar! Du sa ju queen! Ja, alltså, satan! Vet ni vad? Alltså, allt satt som ett smäck. Alltså, du ser ut som en ledare i liksom en bögklubb. Ja, visst gör han det? Ja. Alltså, en så här, du bestämmer vad de andra ska göra. Berghain. Ja, du har kommit från andra. Ja, Berghain. Om du inte gör som jag säger så kommer jag straffa dig hårt som fan. Ja, så jag kände, det här var riktigt roligt. Det är så, och nu kommer the final. Det är helt otroligt.
Nej, gud, jag dör! Ja, det är riktigt. Nej, men alltså, säljer varann en gång för att se första. Men alltså, det vad, hör ju ihop det. Finns det röd matta någonstans vi kan gå på i stan? Ja, nu undrar det. Ja, men titta här. Får ni gå på röd matta nu? Du och jag är fan kungar alltså. Men vi måste kommentera ekoskorna till den här läderluckan. Mm. Ja, det är ändå så. En böggeneral som vill vara fotriktig. som har problem med fötterna. Jag vill inte som problem med Hannes Valgus. Jag är bestämd, men jag bryr mig också om mina fötter. Ja, japp. Skitsnyggt. Och det här hör ju ihop. Det ser skitsnyggt ut. Ja. Tredje luckan kanske inte kommer, liksom, den kommer stå ut lite mer. Nu är det du, Kalle. Jag är ganska säker på att det kommer vara något stort och pampigt. Mycket färg. Du och jag är ju verkligen där svart, silver. Ja. Det kommer vara mycket rosa, mycket pampigt. Lite mer feminin kommer det vara nu. Tror du det? Ja. Jag tror det kommer bli lite mer latex, du vet. Lite mer slampigt, tror jag. Tror du det? Latex? Jag har ju... Kan det vara mer slampigt än det här? Nej, men du vet det här att du kommer ut med en gag i munnen liksom. Ja, men fast typ ännu mer, ja. Ja, jag tror fan det. Åh, jävlar! Kalle! Vilken jävla... Balle. Ja, det är helt otroligt. Det är helt sjukt. Alltså, man behöver ju ibland knäskydd när man gör saker. Vad tänker du? Sugranen. Ja, sugran. Ja, på knä. Eller vad tänkte du? Nej, jag tänkte något annat. Nej, jag tänkte också. Ja. Är det någonting i det här suget du kommer ha på Melodifestivalen? Ja, men kanske så. Alltså. Men så jag har ju inte kropparna för... Alltså, jag har kroppen för din outfit kanske. Ja. Den här kan du lätt ta, alltså den är ju asskön. Ja, ja. Men kanske det här skulle passa. Mm. Vi drar och käkar lunch på Rish. Ja. Och om det är så att ni ska på någon fest eller om ni också behöver en outfit eller om du också ska vara med Mello. Skriv till Peter. Hans Instagram är här nere. Det kan, vem vet? 40-årsfest. Ja. Alltså vilken grej. Ja, jättebra. I'm gonna say something but you are all that I see. You got dynamite. That smile's gonna be the end of me. Jag ska gå Rish och äta nu, det här är riktigt inneställe ju. Vi ska träffa andra kändisar. Ja. Jag känner sig lite uttittad tycker jag. Ja, det kan varför då? Men jag tycker så här, det här är väl vanligt i Stockholm? Att man ser ut så här. Att man gillar uppmärksamhet är väl vanligt. Ni ser verkligen ut som, alltså så här. Ja. Ja. Men jag känner mig lite mer så här lost. Ja. Som att jag försöker, du vet, men det här powerproof pingla. Ni ser lite mer så här artistiga ut. Och sen så kommer jag i det här. Så. Nej, men det här hör ju ihop. Det här är ju luft. Det här är ju så här. Och kommer du så. Och så kommer jag. Så att du är bög. Alltså så. Exakt, jag vet inte vem jag är. Exakt. Jag är också bög. Det är verkligen flickan alltså. Man kom in och verkligen alla bara, det är väldigt tyst. Det var det, alltså, ni märkte, det var helt sjukt. Men när det stod Beyoncé alla känner när man blev på restaurang. Alltså bara så. Så här liksom. Ja, ja exakt. Men tror ni de tappar de hakan för att det är så, wow, vilka människor. Eller så, ew. Helvete är det här. Ja, men tror du, jag tänker också det här blir så här, oj vad ni älskar att alla ska kolla. Tror du ja, det? Ja, jo. Ja. Jag känner lite, ja. Fan vad gillar Edwin alltså. Ja. Är inte han jävligt lätt? Jo. Det är inte så mycket tanke liksom, utan bara kör sitt race och så. Men ofta är inte så mycket tanke lät ju fel, men du fattar vad jag menar. Men ofta när man träffar någon som är känd så kan det vara så att man känner att det är någon fasad eller någonting liknande. Ja. Men han är ju på riktigt, han är ju äkta. Mm. Som i podden, Ursäktas podd och allt det där. Det ska han fan ha, ja. Alltså. Riktigt trevligt. Ja. Edwin har ju ett möte inbokat här på Perfect Day. De har ju Ursäkta-podden. Ja, och de ska ha ett litet krismöte. Får man kalla det så? Jag vet inte ännu. Vi får se. Du ser det som en modvisning direkt. Ja. Om man ser en hallway så blir det. Men vi får se. Ja. Jag har fått ett litet varnande mejl. Du har gjort bort det. Det är krismöte nu. Så de kommer att hårda mot dig. Jag tänker så här, du är för snabb, Edwin. Ja. Jag är lite för bad. Ja. Kalle, han får liksom ha rollen att vara den snälla. Så blir lite good bad cop här för att försvara dig. Ja. Jonas, du är den snygga. Ja. Du bara står där och flashar. Skulle inte jag kunna säga någonting? Kanske om de säger så här, Edwin, det här funkar. Om jag rycker in då och säger, What the fuck is wrong here? Ja. Kanske. Och jag bara skriker ibland. Är det något de säger så kommer jag skrika som fan. Alltså. Det är bra. Men du vet att de är väldigt snälla. Alltså det kommer bli en väldigt härlig balans tror jag. Mm. Alltså för att ni då har en plan.
Så att de ska vara lite så här. Du får ta lite lugnt och så kommer ni och så, alltså, ja, exakt, det blir exakt. Skitbra. Jag kan faktiskt börja mötet och bara sköta han sig. Är han något att ha? Det vet vi alla att han är. Grejen är så att podden går ju skitbra. Mm. Det vet jag. Alltså, det går ju, ni slår ju rekord på rekord varje vecka. Mm. Och det här är liksom, det här är bara att vi ska försöka tänka på det tillsammans. Men nu är det andra kunder rad som, det är som att de är lite känsliga. Mm-hmm. Vissa ord som du säger. Men det är inte att jag vill att ni ska ändra ert innehåll. Men det är att du ibland, känner jag, bara liksom öser ur en massa skit som blir lite fula ord. Som inte har någonting med innehållet att göra. Nej. Det är så dumt tycker jag när man har en podd som går så otroligt bra och ska förlora sponsorer på att... Ja, att bara... Men har du hört då någonting som har... Ja, det är ju lite så feedback från kunderna och så. Ja. Det är lite för kontroversiell ibland. Ja. Men nu rycker jag in här då som försvarsperson för Edvin. Är det i spottarna ni menar eller är det liksom innehållet överlag? Är det lite både och? Mm. Det förstår jag inte. Men någon hamburgare här att det skulle tryckas upp i... Men alltså det är väl det man vill göra. Eller vänta, men det är ju något positivt. Vill man det? Nej. Jo men när jag säger det säger jag det som att det är så serving cunt. Alltså så, vi ska ha en uppdrift. Nej men jag ska tänka på det. Ja absolut, absolut. Det är jättebra att ni jag säger det. Jag tror att det finns en mellanväg. Ja, och vad är den där? Och den att vara lite... Du får hitta på någon annan positivt. Ja exakt, ja. Det finns ju rätt många grejer. Ja gud ja, man kan ju säga... Gud vad god den är. Ja, exakt. Tack snälla hörni. Tack så mycket. Nu har vi haft typ en hel dag med dig ju. Ja. Nej men det finns ju en grej som du är känd för kan man säga. Ja. Alltså en grej som du liksom, som du har gjort på TV som jag vet att du älskar att göra. Bajsa. Nej, det är den här låten du sjöng, Shallow, kommer du ihåg den? Men vad här? Nej. Är det karaoke? Min kompis har ett ställe som heter Mojagi som är ett karaoke-ställe, så jag tänker nu ska vi sjunga karaoke, Shallow ihop, vi fyra. Vi ska sjunga ihop. Du gör det här på riktigt nu, Edvin. Ja, men vi kör! Ja. Ja. Vi, och så får vi det här att bli det nya minnet av din Shallow. Du får ta täten. Du visar hur man sjunger. Bilen. Jag visar vägen. Du är ju jävel på att sjunga. Nej! Vad hör du nu? Nej, men jag kommer att fastna den här jävla låten i hela mitt liv. Jag är jätterädd. Men varför är du, blir du nervös när du sjunger? Liksom? Ja. Ja, men jag... Hur gick ni körde på Lightning? Jag sa hela tiden kan vi för vi hade en inspelad version av det, men så var det en grej att den skulle vi sjunga eller vi sjöng såklart allt live såklart, men jag var så den här kan vi snälla ha den inspelade versionen av den, för det lät för jävligt. Jag menar det är en jättesvår låt. Det återstår att se. Hoppas den finns. Ja. Och jag bara så är ni okej? Har ni det bra? Kolla, checkar vi där så är vi igång. Som i filmen ni vet. Ja. Edvin kommer in som en jävla hjälte och bara what the fuck? What the fuck man? What the fuck? Alltså titta här hemma. Får ju inte tro att jag kommer nu och ska leverera liksom. Ja, men så att inte det ni förstår. Ja. Men det är fast det är du. Nej, nu kör vi. Nu är du det. Are you happy in this modern world? Or do you need more? In all the good times I find myself longing. Och in på scenen är det Edvin! Edvin! Nu! Tell me something, boy. The girl. Aren't you tired trying to fill that void? In all the good times I find myself longing. I'm on the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Thank you so much, everybody! Woo! Fucking love you! Boy, fucking love you, Leigh!